LHC, partikelacceleratorn. Förkortningen LHC står för Large Hadron Collider och projektet påbörjades år 1995. Systemet består av en 2,7 mil lång och 3,7 meter bred betongtunnel begravd på 50-175 meters djup. Belägen i Schweiz ska världens forskarelit accelerera 2 stycken protoner i 99,99% av ljusets hastighet. Protonen är belägen i atomens kärna där den drar de minusladdade elektronerna mot sig och på så sätt cirkulerar de kring atomens skal. Alltså, 2 protoner ska kollidera i den exakta hastigheten 2,997,062,478,7542 meter per sekund. Vid kollisionen kommer en enorm kraft att utlösas, uppemot 14 terawatt. Genom detta hoppas man på att få veta mer om vad som hände nanosekunderna efter Big Bang. 7000 högutbildade fysiker kommer att kontrollera samtlig datainformation om experimentet. En annan anledning till att utföra experimentet är sökandet efter Higgspartikeln som aldrig har hittats tidigare. Många påstår att svarta hål kommer att bildas vid kollisionen, både forskare och privatpersoner. Dessa svarta hål ska tydligen sluka jorden. Rykten har spridits, främst genom media som gång på gång har lagt ut sina domedagsprofetior. Fysiker som studerat frågan påpekar att tack vare kosmiska strålningar har mikroskopiska svarta hål redan bildats i jordens atmosfär, men att de har förångats direkt. Teorin om att svarta hål kan förångas kallas för Hawkingstrålning. För att kunna förklara detta fenomen krävs det mer kunskap om svarta hålen. Ordet svart hål ska inte tas bokstavligt, eftersom ordet hål betyder att det inte finns någonting just där. Ett svart hål är i själva verket väldigt stort, ofta över 100 gånger så stort som solen. Att den just kallas för svart hål kommer troligtvis ifrån Einsteins relativitetsteori, som menar att gravitationen är böjningar i universum. Om du tänker dig universum som en tunn gummihinna och solen som en kula, vad händer då när du lägger kulan på gummihinnan? Det blir en liten nedförsbacke runt kulan. Runt gropen finns det planeter som håller sig kvar tack vare att de håller en hastighet som hindrar dem från att rulla ner i hålet. Men vad skulle hända om kulan på gummihinnan skulle bli utbytt till något väldigt mycket tyngre, till exempel ett bowlingklot? Gropen skulle bli väldigt brant, så att oavsett vilken hastighet planeterna har kommer de ramla rakt ner i gropen. Svarta hål kan liknas vid bowlingkloten, fast svarta hål har så stark gravitation att utifall ett objekt skulle falla i ett sådant, skulle objektets materia tryckas ihop och förminskas, och objektet skulle bli väldigt mycket mindre. Men hur uppstår ett svart hål? Svarta hål bildas från stora stjärnor som imploderar för att de har en sån stark gravitation så att de själva faller i hålet. Ju fler objekt som faller i hålet, desto större blir den. Och ju större den blir, desto kraftigare blir den gravitation. Vi kan inte se ett svart hål, men vi kan ta reda på dess position genom att observera närliggande objekt. Många galaxer roterar runt ett svart hål, till exempel Andromeda-galaxen. En annan ganska erkänd teori är att Vintergatan, våran galax, roterar runt ett svart hål. Men hur kan svarta hål förångas? Enligt kvantfysiken bildas det ett ständigt par med antimateria och vanlig materia ut ur tomma intet. Vanlig materia består i grunden av positivt laddad kärna och negativa elektroner som cirkulerar runt kärnan. Men antimateria består av en negativt laddad kärna och positiva elektroner som cirkulerar runt den. Men så fort antimateria och materia möts, annihilerar de varandra direkt och försvinner i tomma intet. Hawkingstrålning menar om ett sådant par bildas precis vid kanten av ett svart hål, även kallat händelsehorisonten, kan det hända att endast antimateria sugs in, medan materian lyckas slita sig loss från svarta hålets gravitationskraft. När antimateria kommer i kontakt med svarta hålets materia kommer svarta hålet förångas och till slut försvinna helt. Detta händer troligtvis oftare hos mindre hål än större.